vi då Janne Blomman och Eje, TV6 TV-kommentator som får möjlighet att tippa topp 5 nu inför Australiens Grand Prix. Och vi börjar med Janne då. Hur ser din segrare ut i helgen? Ja, alltså min segrare är Kimi Räikkönen. Alltså, han måste bli det, för att han är favorit i hela säsongen. Dessutom vann han här så övertygande förra året. Så jag tror att den här banan passar honom och Ferrari väldigt bra. Så det är Kimi som vinner. Eje, håller du med? När det gäller segran så måste jag nog för en gång skulle hålla med igen. Jag tror på Kimi Räikkönen. Och andre man då? Är ni lika ense där? Eller nej, är jag svarar för. Ja, svara för. Jag tror att Heikki Kovalainen kommer få. Motiveringen till det, han har jättemycket revansch att utkräva efter en mycket, mycket blek insats förra året som var hans debuttävling. Det bara känns som att han kommer att göra ett riktigt bra lopp och jag tror han kommer in på andra plats. Ja, jag säger Lewis Hamilton då, eftersom jag tror att han får stryka Räikkönen i depån. Jag tror att de kommer att vara så jämna så ingen kommer att kunna utmana den ena eller andra, utan strategin kommer att avgöra till Räikkönens fördel. Okej, och tredje man då? Då börjar väl jag med trean då, som i det här fallet blir Heikki Kovalainen. Jag tror Kovalainen blir trea då. Han tillåts helt enkelt inte gå förbi Hamilton, men precis som jag säger, jag tror att han har grym revansch utgärd från förra året. Jag tror att Ferrari är så pass bra där nere så att, och jag tror dessutom att vädret kommer att vara bra. Vilket gynnar Massa. Massa var snabbare förra året, också jättemycket revansch att utkräva efter några dåliga år i Melbourne. Så jag tar honom som trea. Mm. Sen vill du ha fyran då förstås. Får ju bli Fernando Alonso då, som får bli fyra. Han gör ett bra lopp i Melbourne. Jag tror att han blir fyra. Hör och häpna, för en gångs skull, jag håller med Janne. Ja, då är det bara femteplatsen här nu som ni kanske... Ingen snack, det blir Nico Rosberg. Nico Rosberg, om inte ännu högre upp, men jag tror realistiskt är en femteplats det han kan räkna med. Men det är ett jäkla bra resultat för Nico Rosberg och Williams. Ja, det var lite önsketänkande kanske, som jag skulle kunna tänka mig hålla med om, men... jag tror Nick Heidfeld blir lite för tuff för Nico. Då tackar vi. Får vi se vem som har rätt här om ett par dagar. Missa inte premiären nu på Viasat Sport och TV6. Hela helgen.